Vi åker ju ut till kunder och sen så träffar vi dem på plats ute på fältet. Går igenom den tekniska biten, möter deras problem. Och där kan vi också utnyttja Wearpart-delen och gruppen till att komma ut och göra en mer grundlig teknisk undersökning hos våra kunder då. Just den tekniska supporten ut mot slutkund är ju det som är viktigast, och det tycker jag att vi får ihop bra på Wearparts-sidan.